Då ska jag bestämma värdet på x, y och z om den här likheten stämmer. Och för att kunna lösa den här så måste jag på något sätt ersätta två av variablerna med en tredje för att få fram ett värde. Och Här så ser jag att y är dubbelt så stort som x. Så det här betyder att y är lika med två stycken x och Z är en sjättedel av Y så det här betyder att Z är lika med Y delat med 6 och om Y är lika med 2X så kan jag skriva om Z som 2X genom 6 det betyder att vi har X delat med 3 här. Så Istället för y så skriver jag 2x så jag skriver om det här som 4x minus 3 gånger 2x är lika med 2 minus 8 och så z är x genom 3 och gånger x delat med 3. Så det jag gör sen då är att jag multiplicerar ihop det här så 4x subtraherat med 3 gånger 2, det är 6x lika med 2 minus 8x genom 3. 4x minus 6x, det är minus 2x är lika med 2 minus 8x genom 3. Och nu så tittar vi var någonstans har jag större x? Jo det är faktiskt här. Minus 2 är större än minus 8 tredjedelar. Så jag adderar 8 tredjedelars x på båda sidor. Så får jag minus 2x plus 8x genom 3 är lika med 2. Och nu kan jag då på enklaste sättet ta och lösa den här genom att multiplicera alla termer med 3. Så Då får jag minus 2x gånger 3, det blir minus 6x. Och så sen 8x genom 3 gånger 3, det blir bara 8x. Och här får jag 2 gånger 3, alltså 6. Så minus 6x plus 8x, vad är det då? Jo, det måste ju vara plus 2x. Så jag får att 2x är lika med 6 delat med 2 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 3. och X är lika med 3. Då kan jag tala om vad y är. Så y då är lika med 2 gånger 3 lika med 6. Och z var ju lika med x som var 3 delat med 3 som är lika med 1. Så svar då. X är lika med 3. Y är lika med 6 och z är lika med 1.